Alla barn och ungdomar kan bli utsatta för sexuellt våld. Du är kanske intresserad av att träffa nya människor online. Även om du tar initiativ och aktivt skickar meddelanden på nätet eller på sociala medier, så är det den vuxna personen som skickar dig sexuella meddelanden som gör fel. Ansvaret ligger alltid hos den vuxna. Meddelanden med sexuella undertoner kan väcka många slags känslor. Ibland kan det kännas trevligt eller smickrande när någon skickar meddelanden. Sådana känslor är förståeliga, men den vuxna gör ändå fel. Det kan vara svårt att märka att samtalet inte är oskyldigt. Meddelandena kan gradvis bli konstiga. Det som har hänt kan kännas pinsamt, skrämmande eller ångestfyllt. De här känslorna är också okej. Du har alltid rätt att sluta chatta om du känner för det. Det är viktigt att berätta för en trygg vuxen om alla sådana här situationer. Att berätta kan kännas nervöst eller svårt. Det lönar sig ändå att berätta eftersom det kan hjälpa dig att må bättre och att inte bli ensam med situationen och tankarna. Rapportera händelsen till nettivihje.fi/unga. Rädda barnen. Justitieministeriet.